Ja, ja, meine fantastische UV-Fotogon. Hoi, god dag, god dag. Det är jag igen, er kära vän X532. Ja, nu är jag tillbaka här igen ifrån 2073. Men någonting fantastiskt har hänt. Hela klimatet har repat sig. Det är som det var förr. Det är underbart. Titta, vi har en härligt blå himmel med en sol som skiner. Och det är fantastiskt. Och vi har vatten. Titta, klart vatten. Så man kan bara... Man kan inte få nog. Bara dricka, det är så fantastiskt. Och se blommorna, de är tillbaka. Oh, visst är de vackra. Och kommer ihåg luften, det gick inte att andas luften. Men nu man blir hög bara man doftar här. Ja, men det är helt underbart. Det är någonting som har gjorts med klimatet. Någon måste ha tagit tag i detta och gjort det fantastiskt igen. Åh, det är underbart. Titta. Ja.